sig kedjan 9 Tommy Hansson och 10 Tore Sahlin. Här har vi den polske målvakten Gonnet som alltså är nummer 1. Vi ser också domaren Eschweiler från Västtyskland springande i svart ut mot vänsterkant. Och det är frispark för MFF. Vi ska strax berätta lite om förutsättningarna för matchen. Där har domaren låst. Och då är det frispark för Wisla. Här har vi deras laguppställning. Stanislav Gonet, nummer 1, står i mål. Fyrbackslinjen, nummer 2, Mark Motyka, nummer 5. Krzysztof Budka, nummer 3. Henrik Matsulevic, nummer 4. Zbigniew Klaszewski. På mitt fält är nummer 8, Kapka. Nummer 9, Navalka. VM-stjärna, nummer 6, Lipka. Och i forwardkedjan, nummer 11, Vrobel. Nummer 10, Kmitschek. Och nummer 7, Krupinski. Där har vi då lagen. Och så ska ni veta det att Wisla Krakow alltså vann den första matchen i Polen för exakt 2 veckor sedan med 2 mål mot 1. Ett mycket olyckligt mål som drabbade MFF. Ett mål som inte var något mål om man får säga så. Bollen lär ju ha varit ute över dödlinjen innan den spelades in. Men detta mål betyder att MFF måste vinna med 1-0 för att avancera. De kan alltså vinna med 2 måls marginal också. Men blir det 2-1 är det offside. Vinkat i alla fall, ja. På en Wisla-spelare blir det 2-1 för MFF. I full tid, eller står det, så betyder det en förlängning på 2 gånger 15 minuter. Då har bägge lagen gjort lika många mål hemma och borta. Och om det skulle stå vad gjort även efter denna förlängning 2 gånger 15 minuter, så vidtar straffsparkar. Roland Andersson. Buskas Ljungberg. Och så går Nett. Där har vi väl Walter Eschweiler från Västtyskland. Han har dömt svenska landslaget ett par gånger utan att det då har gått särskilt bra för landslaget. Var det nog inte som något dåligt omen. Han har aldrig dömt ett svenskt klubblag. Tapper. Och så Roy Andersson som alltså är med och spelar. Det har ju varit lite tal om att han eventuellt skulle vara tvungen att stå över, men Roy är med. Andersson. Där har vi Navalka, nummer 9. En av VMs allra bästa mittfältspelare i Argentina förra sommaren. Spelar på, säger domaren, trots att det ligger en polsk spelare på banan. Här har vi repris på detta, Viran Feld. Ja, han blir ganska hårt åtgången, men jag vet inte vad vi ska säga om situationen. Vid min sida, Ove Kindvall, TV-sportens fotbollskommentator, ordförande i fotbollssektionen i IFK Göteborg, Europacupmästare i fotboll och till och med världsmästare för i klubblag. Vad sägs Ove hittills? Ja, som vi ser här så börjar det givetvis lite trevande. Det är alltid mycket nerv i en sån här match. Spelen är säkert en hel del spända, men Malmö vill upp och tar mer och mer grepp på polackerna. Så att matchbilden till en början kommer väl att förläggas på den polska planhalvan här. Polackerna som nog försöker lyfta upp spelet från egen planhalva. Forcheckarna MFF-are, där den unge Jan-Olof Kindvall som har varit så bra i Europacup-spel hittills. Nummer 11 i MFF-spel. Vi tittar lite på nummer 11 på lacken också. Vrobel, en mycket dribblingskunnig herre som vände ut och in på det svenska försvaret stundtals i matchen för ett par veckor sedan. Ingmar Erlandsson. Tapper. Polacker som sparkar bort. Bosse Larsson, kapten. Numera så kallad libero. Bra gjort av Lipka, nummer 6. Första Skumberg som ligger på bort. Det är ungefär nollgradigt här i Malmö. Måttlig vind. Det snöar tidigare idag. Men planen är som sagt väldigt bra. Snövallan ligger då kvar vid sidan om.
2000 personer ungefär på läktarna. Här kommer Kimva. Servin 10 och så är det inkast för en. Väldigt skönt med ett snabbt MFF-mål. Så Larsson här då, vad kan det bli? Det kan bli galet. Man ser tydligt utvecklingen i matchen här, hur Malmö mer och mer satsar mot mål. Man kan se Bob Haltons taktik, man ligger på forecheckarna och försöker ta sig fram ut efter kanterna för att sen inlägg skapa situationer framför mål. Polackerna koncentrerar försvarsarbetet väldigt hårt i mitten där man grupperar sig om. Naturligtvis än så länge nöjda med det resultat som står i matchen. Ja, och det är de alltså i semifinal. Och vad har gjort räcker för polackerna. Bra Bosse. Erlandsson. Och så Roy Andersson. Ljungberg. Roy. Och så polacken. Farligt. Roland Andersson ska bort bollen. Ja, det är klart, det är väl en viss risk att MFF blottar sig i den här vilda offensiven. Det är klart, man hade väl väntat sig mer sansad offensiv från början, men det är klart polackerna backar här och det är Malmö tvungna att gå upp och stöta och fortsätta och anfalla. Men det är lite oroväckande med de här offside-fällorna vi såg nu, så är det en gick om intet och det är naturligtvis polackernas chans att kontra i det läget. Ja, det här med att spela den utpräglade offside-taktik som MFF gör, det är vackert när det går hem och för det mesta så brukar det göra det, men man måste lita 100% på att domarna är med i alla situationer. Absolut. 7.40 har gått här första halvlek, 0-0, MFF i slagsmål. Roy bryter, Ljungberg och så Kimva. Fint jobb. Bra inlägg. Roy Andersson. Tapper. Så Larsson. Utmärkt passning. Hinner Roland den? Ja, kallt spelat av Kropinski. Sjuan i det polska laget bak till målböcken som vi ser här i Gånet. 30-åring. Är farligt. Ljungberg. Är det bra passning igen, Roland? Ah, han fick inte riktigt träff på bollen. Han försökte få bollen snett inåt bakåt, men det blev bara snett egentligen. Navalka. Lipka. Lite bakåtspel och det uppskattas inte riktigt av publiken. Naturligt nog, men jag tror att denna publik och vi får finna oss i att polackerna är extremt defensiva. En ställning i alla fall. Roland Andersson. Bra skarvnick, men det går inte fram. Måste bli på ett frispark. Tid på sig på läkaren. Mats Olevic, nummer 3. En av de polacker som spelade i VM i Argentina. Kindvall. Erlandsson, hinner han den? Så det är frispark för MFF.
Vi ser här att domaren är väldigt snabb i sina beslut. Han vill från början stävja vårt spel. Man kan tycka att en del, typ den här frisparken, är lite onödiga. Så är det nu en gång i cupsammanhanget. Det gäller ju mycket, framförallt i början här. Anders Fuskas Ljungberg. Och går nät. Ja, det var väl ett mellanting mellan skott och passning. Förut var det offside. 0-0 efter 11 minuter och ja, drygt 11 minuter spel. Fotbollen idag är inte särskilt snäll. Framförallt inte i såna här kvalificerade sammanhang. Kvartsfinal i Europa. Det var ett antal varianter. Vilken får vi se nu? Ja, det kan bli... Bob Houghton och Egon Jönsson. Houghton är träningsrolig och lagledare Egon Jönsson i kurs. Det är en kort boll. Och där har vi nu. Hittills. Skruvade inläggen gör att målvakten kommer ofta ur spel och bollen går in mot plan igen. Och som vi såg här så gäller det att vara framme på returerna efter de här inläggen. Jag hade tyvärr inte Malmö och var framme på den här. Men det var ju farligt ändå. Tyckte du var straff? Nej, jag tyckte, som jag uppfattade så var det inte straff. Jag tyckte han kastade sig lite demonstrativt. Det måste man försöka som anfallsspelare. Det vet Ove Kindberg. Navalka. Det var flinkare om vi gör på lackarna. Skärvänder. Hyperfarligt, bollen utanför. Här har vi situationen som eventuellt då är straffspark. Malmöfjörsspelaren får inte tag på bollen. Tommy Hansson. Ja, här, det är ett gränsfall. Det är det faktiskt. Eftersom domaren dömer. Ger Schweider från... inte fram de bollarna. Roy Andersson. Och byta kant nu tror jag. Mitt istället. Och så frispark för den polska. Laszewski i Rorschus. Servin. Utet där och sen så uppfattar inte Tapper att bollen var i MFF Ego. 0-0 fortfarande. Spel nästan konstant på Wisla Krakows planar. Så felaktigt inkast. Det ska inte proffs behöva göra sig skyldighet. Det är faktiskt frispark och det är lite frapperande. Domaren blåser väldigt mycket tycker jag. Blåser han sönder? Man hinner, ja, lite grann. Han, spelarna blir lite irriterade och det är inte bra att blåsa allt för mycket med. Vånet ute. Ja, det är en utmärkt utboxning han gör. Och sparka och spring och föga njutbar fotboll. En kupp och nerv och dramatik förstås. Och fortfarande 0-0. Tapper. Nej då. Här kan vi få. Det kommer tre stycken på lacken mot två svenskar. Så tackar vi för det och så får inte Roy bort bollen. Fortfarande farligt för MFF försvaret. På lacken har bollen bra inom laget. Larsson haltar, han fick en bra smäll i närkampen när han missade bollen förut.
Bosse just nu. Tapper har gått ner, där har vi en haltande Bosse. Tapper har gått ner istället för Bosse Larsson i fyrbackslinjen. En polack som är Kropinski klappar om Bosse. Ja. Drivning i knäleden som vi såg där. Vi får väl hoppas att det går över. Vi kan göra det en liten match. Men det är tvärr lite så. Det kommer säkert in. Ja, där har vi honom. Kinnvall som tyvärr kan känna till bra. Kommer för honom. Tagen för tidigt start. Andersson. Tapper. Salin. Tillbaka till mål. Ah, fin nedtagning. Fortfarande är Bosse Larsson en av Sveriges absolut bästa spelare. Satsningarna i närkampen. Hur mycket som står på spel och man ser tydligt och båda lagen satsar hårt. Det var ju att vänta också. Tyvärr har matchen fått en lite sämre karaktär på sistone här. Det är mycket sparka och spring. Men det är Malmö som har ett konstant grepp som vi ser. Det är väldigt svårt att ta sig fram och skapa en chans. Jag tror att en MFF-spelare som är Kent Jönsson håller på att värma upp redan nu. Det är väl inte så illa att Bosse Larsson måste utgå. Kent Jönsson ska in, Bosse Larsson ut. Det här har vi repris på inlägget. Sedan gången blir överraskad. Och det är, och där går Bosse Larsson ut. Spelar bara drygt 30 minuter, han kan inte fortsätta skaka på huvudet. Det var inte bra. Det var tvärtom väldigt, väldigt illa för MFF. Aj då. Det känns tråkigt för Bosse att få gå av planen i en sån här pass viktig match också, men tyvärr. Sådan som hände. Anders Ljungberg ska slå hörna från vänster igen. Ja, det är inte offside och det är Vrabel. Och bollen i stolpen. Ja, ni sett. Vilken tur! Här har vi det på nytt. Vrabel inte offside. Enligt linjemannen. Skjuter med vänstern förbi Möller. Och insidan av stolpen. Det har Malmö tur. Men... Ja, de tyckte jag det såg misstänkt ut. Offside, ja. Ja, verkligen. Ja, det är ett vågspel den här offside-taktiken. Ja, mål där och den här matchen. Fått en helt annat förlopp i fortsättningen.
Det är väl vad Marmö absolut inte har råd med nu. Det är ett mål i baken helt enkelt. Fortfarande 0-0 efter 35 minuters spel. Publik 12 469. Går vi upp här. Ja. Tommy Hansson jagar. Klasevski. Frispark. Kent Jönsson är med bakåt. Och Möller också. Ja, det var ju matchens särklassiga chans, den som polackerna dukade upp alldeles nyss. Och det är ju precis vad vi sitter och är rädda för som kan hända när ett lag trummar på som MFF gör. Dessutom anlitar sig till den här offside-taktiken, så är sådant som hände där väldigt lätt att inträffa. Polackerna blir säkrare och säkrare när det gäller att hålla bollen, att hitta varandra. Hansson. Roland Andersson. Barnet boxar. Och så blåser domaren då för angrepp, på målvakten. Det är på frispark. Donnet fick tydligen en spark i ryggen. Han är 30-åring som för övrigt är kroppsaktuell. Han är 30 år. När Oskar spelare har gjort det, så får de acceptera anbud utifrån. Nu vandrar han på ryggen, han är uppe igen. Han vann lite tid. Därför han hade Sverige. Lipkas exempel. Säga det, vi ser tydligt hur polackerna repat mod lite grann. Men MFF har svårt att hitta på något nytt. Man försöker med högerkanten och deras anfall kantrar därför gärna över på den här sidan. Och det gör att polackerna rätt så lätt att täppa till luckor. Så hör jag att vi är med i TV2s rapport också. Välkomna då till Malmö stadion. Malmö FF mot Wisla Krakow. Kvartsfinal i Europacupen. Den andra matchen, det står 0-0. När det har spelats så mycket som 38 minuter och drygt det. MFF har drabbats av en jobbspost då Bosse Larsson, lagets kapten och säkerhetsspelare, spelare måste utgå. Här är en chans för polackerna. Och denne Bosse Larsson har ersatts av Kent Jönsson. Wisla Krakow har haft matchens särklassiga chans. Det var ytten Robel som sköt i stolpens insida. Bollen studsade ut till MFF-målvakten Jan Möller. 12 469 tittar på här, så vi berättar även för rapporttittarna. En gråmulen kväll i Malmö stadion, där MFF åtminstone haft största andelen av spelet hittills, men där polackerna blir väldigt, väldigt svårslagna, kan vi säga med en gång. Snart 40 minuter gångna, alltså första halvlek fortfarande 0-0. Lipka. Och så hörna. Ja, polackerna har tydligt spelat upp så här som vi ser. Man har ett par snabba spelare i Lipka och Kapka, de här liknande namnen på mittfältet. Och man kommer med väldigt fart ut efter kanterna här. MFF har en hel del problem att stoppa upp de som kommer bakifrån.
matchen har jämnat upp sig spelbilden helt enkelt. Det visar första hörnan i Micek, den så kallade skyttekungen, som kommer att skruva den in mot mål. Det är ganska upplagt där, men en dålig ställning. Samma situation på nytt. Jan Möller, lång utspark. Nästan hela samtliga spelare på polsk planar. Ipka som har bollen väldigt mycket och som spelar fram fina bollar. Kent Jönsson får rätt för sig. Vi spelar på övertid i första halvlek. Domaren bara får snegla lite på klockan. Det är Schweider. Inte ännu. Det blåsas. Ja, Ove, vad skulle du ge för råd om du kom in i MFFs rum i Kaos? Ja, framförallt tror jag nog att de måste bredda spelet mer. Man har svårt i höjdduellerna i mitten och man försöker nu uteslutande nästan över högra sidan. Det vore tacksamt om de även kan skapa en del farligheter på andra sidan för att därigenom få polska försvaret att dra isär lite grann. Nu har man en väldig markering på Servin och Tommy Hansson, och de har det inte alls lättare mot de storvuxna och snabba polackerna. Nej, det blir inga farligheter direkt. Det blir MFF biljardstöter inne i straffområdet, men mer blir det inte hittills. Hans Sjölandsson. Det är så mycket tillägg. En dryg minut. Tommy Hansson och Magnus Andersson. MFF-spelarna blir ideligen stressade. Hinner inte göra vad de har ämnat göra. Där går signalen, första halvleket till ända enligt Schweilers klocka. Det står 0-0 mellan Malmö FF och Strakow. Kan hända det går i alla fall. Men jag är mest rädd för deras yttrar, 7:an och 11:an på lackerna. De ligger och lurar precis onside, ute på kanterna. Det var ju farliga. Du, Erik, en annan samhällsfråga. Är inte du stolt för en annan liten sak? Det är ju faktiskt lokalkonkurrenten IFK Malmö som har kommit till kvartsfinal tidigare i Europacupen. Nu har ni dubblerat den uppgiften. Ja, vi har gjort det alltså. Nu kommer lagen in, säger jag. Jag ska strax lämna över till Tom Engstrand igen. Jag ska bara se om vi får kontakt med Tommy Engst, med Arne Lindberg. Han kanske är i antågande, här kommer domarna. Här kommer ju bussen. Erik, kan du be bussen komma hit? Förlåt, jag besvärar dig, Bosse. Vi sitter just i direkt i sändning i TV1. Hur är det med din skada? Ja, det är inte riktigt bra. Det är väl... Ska inte säga precis nu, men... Det kan vara korsbanden. I värsta fall med iskunden, det får man inte hoppas. Vad är det? Hur gick det till? Det var väl en liten eftersläng, men delvis fastnade lite grann själv. Det knakade knäet. Var det ditt eget beslut att gå av banan, eller var det... Ja, det är mitt eget beslut, faktiskt. Det är inte lönt att springa om man är halvland. Det är sådana... Fick den matchen som denna. Var du ledsen när du gick därifrån? Ja, det är klart man är ledsen, för det var ju bra igång och vi skulle ju spela en sån här match, men det var ingenting rätt så. Jag håller tummarna, liksom du, för fortsättningen. Tack så mycket för oss. Vi lämnar över till Tom Engstrand igen och andra halvlek. Ja, och där går denna andra halvlek igång. Det står alltså 0-0 efter 5 mellan hemmalaget i blått och vitt, Malmö FF och helröda Wisla Krakow från plan. Ja, ni har fått höra många goda tips och råd från välbekanta fotbollspersonligheter nere vid sidlinjen, förmedlad av Åke Brolin. Och det är ju så att det är optimism ännu i de flesta kretsar. Men det behövs nog verkligen, nog verkligt radikalt tror jag, om MFF ska kunna avgöra det här. Och
slå in det mål som skulle betyda när det stannade vid 1-0. Så att de avancerade till semifinal i Europacupen. Den viktigaste matchen i MFFs historia har det skrivits i tidningarna Skåne idag. Tja, jag vet inte det, säger Erik Persson. Jag frågade honom på förmiddagen. Vi har varit nära att ramla ur allsvenskan ett par gånger och när vi då har klarat oss har vi tyckt att de matcherna har varit viktigare. Det är kort distans på det mesta. Ja, friskt vågat och så vidare. Vi har några resultat från de andra matcherna i Europacupen. Austria-Wien har spelat borta mot Dynamo Dresden. Och där har hemmalaget, det vill säga Dynamo Dresden, vunnit med 1-0. Men eftersom Austria-Wien vann den första matchen med 3-1 så betyder det att österrikarna Austria-Wien är klara för semifinal. Glasgow Rangers mot Köln. Den matchen är uppskjuten på grund av snöoväder över de brittiska öarna. Där vann Köln den första matchen med 1-0. Den ska alltså spelas inom 24 timmar. Och någonting från Grasshoppers i Schweiz mot Nottingham Forest från England vet vi ännu inte. Där var Nottingham 4-1 att gå på från den första matchen. Och här har Wisla Krakow som har bollen där 2-1 att luta sig mot när den andra halvlek har kommit igång. Roy Andersson, Kent Jönsson. Jag hoppas nu Ove Kindvall att det inte är något allvarligt med Bosse Larsson utan att han kan spela med MFF igår. Ja, det ska vi verkligen hoppas. Och som beträffande matchen här man frågar sig nu är jag, vi ska kunna uppmärksamma huruvida MFF har ändrat taktiken här. När man får lite distans till första halvlek så får ju inte spelet om någon högre klass, men en förklaring till det kan ju vara att de här polackerna på ett sätt imponerar, och det är på grund av sin snabbhet och sin förmåga att hålla ihop laget och markera ut MFF-effekterna. Dessutom är det ju hårda tag som vi ser här, men det är ju alla de här cupmatcherna som kan vända oss in. Det är lottning för semifinalerna i Zürich på fredag. Det skulle vara väldigt trevligt om en av lapparna vid denna lottning du står med MFF under dessa lappar. Men fortfarande Wisla krafttag 2-0 i semifinal. Som bekant har ju MFF värvat Stanley Åslund från AIK, men han får inte spela i Europacupen. Han blir klar först till allsvenska premiären den 16 april. Det gäller för MFFs brasilianska nyförvärv Monteiro vara med. Okej, att det här polska laget inte har skördat några framgångar i ligaspelet hemma. Det ligger på 12:e plats. I ligan har inte vunnit en match efter vinteruppehållet. Satsar typen helt och fullt på Europacupen. Utmärkt brutet. En frispark, precis som vanligt. Dominera så stort som han gjorde i den första matchen och som han även gjorde i Argentina under VM. Topinski som satt ner där nummer 7 har faktiskt varit farligare. Här är farligt. Men det är väl kanske för offside då. Vad Vrobel som har fått sprången ut. En lång blonde. Ja, även polackerna har en hejaklack på plats. Ett par bussar har anlänt från Krakow. Med fotbollsentusiaster. Kindvall, elvan. Har han fått en mer framskjuten position nu än man hade i första halvlek.
Det verkar faktiskt så, och det är helt naturligt att MFF måste satsa något mer framåt nu. Men naturligtvis blir det svårare och svårare ju längre tiden går. Vi har sett av vissa som sagt att de är snabba och det ligger en fara i kontringarna hela tiden. Här ska Roy Andersson skjuta. Här kommer han. Ja, det är oöverskott. Jag har sagt Ove att han har Sveriges hårdaste tillslag på liggande boll. Ja, det kan man bara stryka under på. Han har ett enormt tillslag, Roy, och skjuter som vi ser också från mycket långa avstånd. Dessutom ganska så pricksäkert. Kommer att tycka tvåan. Fin forechecking med MFF i det läget. Och så Kimba. Erlandsson trea, som är så bra i VM. Och Permis från lumpen för övrigt. Ligger ute i buskarna här. Försvarar Sverige mot en ledig fi. Blir det hörna? Japp. Över signalen för det. Och det är MFFs tredje hörna. Den kommer från höger. Kvitschek har åsikter om hörna. Magnus Andersson ska slå in på. Målvakten går nu, tar det väldigt bra tycker jag. Ja, nu ser vi bevis på det här. Greppsäker, stark, bra fysik, rutinerad. Vågar sig till på sådana grejer, fast det måste vara lite farligt i halken. Offside. Mr. Wien. Bra gjort av Roy Andersson. Bra nick i det läget. Ljungberg. Och en satsning i närkampen. Tycker du domaren är för PT igår? Nej, inte det här sistnämnda fallet. Det var en alldeles för stark satsning av Staffan Tapper med sträckt ben där. Men i det stora hela så är han lite väl PT enligt mitt sätt att se. Trots att en hel del på spel och givetvis måste en domare försöka stävja spelet. Men han tycker han blåser väl mycket för inte alls så farliga tacklingar. Att båda lagens taktik har ändrat sig något från första halvlek. Man satsar från båda håll mer och mer på långbollar nu för att skapa de tillfällen som behövs för att komma till mål. 9 minuter har gått av andra halvlek och det är fortfarande 0-0 mellan Malmö FF och Vista Krakow. Spelat här. Och det är bra brutet av Erlandsson. Det var bra att han var med och sprang och täckte inåt där. Det är inte mer passning riktigt. Och avblås på nytt. Planen i Europacup-spel var väldigt framgångsrikt. Två förluster på 21 matcher. Statistik är en sak och praktik en annan.
Connett. Bra boll. Motika dribblar. Kindvall, bra gjort bakifrån. Sälas. Jag förstår inte varför han går inåt. Ja, så vinkas det offside. Knappt men klart brukar det heta. Här har Navalka. Så polsk frispark. Det är en farlig situation. Och där har vi valen i mål. Och det är en kopia av den situation som gav Wisla Krakow 2-1-målet i Krakow för ett par veckor sedan. Och pris på detta, Roland Andersson kommer i bryderi på sin kant där. Ska passa bakåt. Det blir en för kort bakåtboll. Polackerna hinner emellan. Den här bollen kommer i bollen inte över dödlinjen. In till Kmicek som bredsidar bollen i mål. Och det är 1-0. Eller 0-1, och därmed tror jag tyvärr att den här matchen är körd. Med 10, Kmicek, polsk skyttekung, 1-0 för sitt lag efter så mycket som 13 minuter och 40 sekunder. Ove? Ja, tyvärr. Roland Andersson står och schabblar lite grann där. Istället för att företa sig någonting och få iväg bollen så blir det ett mellanting och han tar ner bollen. Polacken gör det givetvis väldigt bra som går ner till kortlinjen och förbereder det här målet. Det är sånt här som händer och det är många gånger motståndarnas misstag som man kommer fram till mål i en sån här match. Det såg vi typ exempel på det. Nu måste alltså Malmö FF göra 3 mål. Gör de 2 så kan de få ihop till förlängning. Men för att gå vidare direkt så fordras det 3 mål och det är inte mycket som talar för det i det här läget. Nej, ser man till chanserna som Malmö har skapat i matchen så är det inte några öppna chanser. Frågan är väl nu om Bob Houghton Company på bänken ska vidta några åtgärder för att förstärka kedjan där Tommy. Framförallt Servin och Tommy Hansson har väldiga problem mot 3 och 4 på läcken. Malmö måste nog försöka att skicka fram några av sina mittfältare för att eventuellt skapa mer tryck fram. Det är väl enda chansen som jag ser det. Pris på situationen när Tommy Hansson blir fälld. Ja, det är en straffläcken. Ja, Lenschik, den polske tränaren, har sagt att jag vet inte hur mycket vi kommer att vinna med, men en sak är säker, vi vinner. Och som det står just nu så har han alltså rätt. Två polacker håller på att värma upp. Jag kan väl knappast tänka mig att det är aktuellt för något byte. Jag tycker att det polska laget fungerar mycket bra. Det var nästan en identisk situation vid målet här. Med det som hände nere i Krakow för 2 veckor sedan när Roland Andersson tyvärr fastnade, eller hans bakåtboll fastnade på den våta planen. Kommer på lack emellan, den ner bollen mot kortlinjen och spelade inåt bakåt. Då var bollen över linjen. Ingen snack om den saken, det har vi sett på åtskilliga tv-upptagningar. Den här gången var bollen på rätt sida med marginal och så bredsidades den då i mål.
inte alls oväntat. Jag vill inte heller säga att det är direkt oförtjänt. Är det oerhört? Nej, men det är klart ett oerhört resultat vore väl rättvisast i den här matchen. Båda lagen imponerar på ett sätt som jag ser det, och det är deras försvar. Man är väldigt duktig på att täcka upp bakom varandra, utom nu vid Wislas mål givetvis. De är mycket följbara och följer upp varandras eventuella misstag. Då är det genast en ny spelare som attackerar motståndare. Kindvall. Jordan Andersson. Topper. Roland har det ganska svårt på kanten där med Krupinski. Så går han inte framåt heller så som han har gjort tidigare. Men det kan ju bero på det också, det står folk i vägen helt enkelt. Salim. Där då? Nej. Hörna blir det i alla fall. Och det är alltid en liten tröst. Malmös fjärde hörn. Där kommer det. Detta heller. Roy Andersson får springa bakåt. Osäker. Ja, när det gäller kvartsfinaler så har ju tidigare två svenska lag varit så här långt framme till, fram i det här våldsamt uppmärksamma turneringen. Den första året det spelades och IFK Malmö ett par år senare. Eftersom MFFs prestation i den här säsongen är betydligt bättre, det ska sägas. Det räckte med att Djurgården spelade en match då för att nå kvartsfinal. IFK Malmö fick visserligen spela två omgångar innan laget nådde kvartsfinal, men motståndet var enklare. MFF har slagit ut svenska mästarna Monaco och Dynamo Kiev från Sovjet. Matyck. Där har vi Lenschik, den polske tränaren. En gammal präktig vegamössa. Krupinski. Hans högra ben har placerats. Ja, kyss inte ner men väl masseras. Ja, Kent Jönsson har klarat sig bra. Efter det att han kom in. Det måste vara väldigt svårt att hoppa in istället för Bosse Larsson i den här typen av matcher. Solevic på bånet. En situation där straffspark. Är det straffspark? Glömde han, det är på målvakten som kommer ut. Vi ska titta här på reprisen nog. Mats Solevic nickar först. Förmodligen är det på målvaktens. Och Mats Solevic där. Och han springer alltså ihop med Servin. Som ligger där. Ja, det är för mig helt obegripligt måste jag säga, att svensk som jag är, det är närmast för Stefan Tapper satsar hårt där, och det ska han göra i det läget. Var det målvakten för en gång skull tappar på den, att han sen råkar kollidera med Malmö-spelaren här, det får vi väl se en gång till. Staffan kommer bakifrån. Mats Olivius försöker slå bort bollen, Bonnet får inte grepp på den. Servin
kommer där och får... Nej, det är nog Servin som han blåser på där. Att Gonnet slår ner Servin. Förmodligen är det. Men, och det är Anders Fuskas Ljungberg nummer 7. Och här är det chans till 1-1. Ja, det är en skänk. Vi måste säga det ordet. Ja, det är möjligt att man kan ta fel härifrån. Men det ser onekligen lite konstigt. Anders Fuskas Ljungberg, 1-1 och träffar. Vi kan titta, det är Nyjord. Det är väldigt kallt. Det är duktig, Anders. Det är framförallt lugn. Det är svårt läge att slå in en sån här straff. Men som vi ser så sätter han bollen alldeles en viss stål. En bra straff. Barnet förstår ingenting. Men för Vista Krakow 1-1 efter så mycket som drygt 21, nästan 22 minuter spel av andra halv. 21:41 för att vara exakt där. Jaha, ytterligare ett Malmö-mål skulle betyda förlängning. Nu ska vi inte önsketänka, men om nu inte Roland Andersson hade försökt på den där bakåtpassningen. Ja, här kommer en ny vissla chans. Möller måste ut. Där kommer han. Hade det alltså, om inte detta om hade varit, så hade alltså MFF varit ledning med att de står i vägen för det mesta. Ja, nu ska det finnas hopp för MFF. Det här bör tända långt. Ja, det gör det säkert. Publiken tänder också som vi hör, och det är inte minst viktigt. Vi ser också på spelarna att de repar nytt mod. Det var läge för Reuter. Det finns där. Det kan tänka oss en passning, en liten lätt petning på något håll och sedan ett skott. Får vi se. Ja, det är farligt. Det är mycket bra. Det är ett bra skott. Roy Andersson. Bollen studsar till så där förrädiskt också, så att Gonnet inte hinner ner för att få grepp på det. Den går alltså utanför, fortfarande 1-1. Ja, vad roligt att den här matchen fick lite liv. Den höll definitivt på att somna in. Det är 12 000 på läktarna, försöker lyfta fram sitt lämnesuff. Blåa och vita flaggor. Motika 2. Frispark för polackerna. Och gult kort på Navalka. De sparkade bort bara. Ja, Eschweiler tar och Eschweiler ger. Straffen är omgång just i skogen. Kvitschek, Motika. Möller. Kanske tur att vi inte håller räkning på frisparken i den här matchen, för att det är på väg åt rekordhållet nu. Så mycket papper har vi inte med oss, så det räcker.
Benfica som är framgångsrik i sina dribblingsräder. Ja, det där är ju bra. Kvicek. Åh, vad fint vägspelat. Och hörna. Nej. Det är vinkat för offside. Vinkat för offside för. Snabbt vägspel där borta på kanten. Se här. Ska man lilla nätta passning direkt där. Se luckan. Så offside på den i mitten. Möller. Kervin. Och har Malmö på sig i 19 minuter. Knappt 1-1. 2-1 ska betyda förlängning, 2 med 15 minuter. Där då. Ja, mål, mål! Och det är 2-1. Och det är den målen nickas alltså in av, är det Tommy Hansson? Vi ska se det här. Det är alltså Staffan Tapper som lyfter fram bollen i frispark. Väl avvägt. Och ja, det är Puskas för att ingen av dem som är längst framme vid mållinjen, varken Servin eller Tommy Hansson, är på bollen. Det är Puskas och det är 2-1 och det är förlängning just nu. Det var roligt för Malmö och jag såg ett exempel på ett sånt här högerinlägg som lyckades nu. Målvakten borde nog faktiskt gått ut och brutit bollbanan, men jag tror han litade på sin back som stod vid stolpen och det blev ett missförstånd där och det rakade på bollen in i bortre hörnet. Vad står det? Ett mål till för MFF. 3-1 skulle betyda att laget är kvalificerat för semifinal. Det här betyder att det är förlängning. Är det 2-2 så går Wisla vidare. Ja, det var Puskas, det bekräftar spikerna. Undligt mål även det. Gonnet, målvakten, är en udda spelare. Han var väldigt bra i första halvlek, var det mindre framgångsrik i andra. Säker frispark, crossboll. Och så offside. Puskas Ljungberg, Anders Puskas Ljungberg, alltså tvåmålsskytt. Jönsson som var på klättrade på lacken. Frismark för det. Ja, nu måste ju på lacken satsa framåt också för att undvika en förlängning. Och det är onside och det är Erlandsson och det är Möller. Just de här situationerna tycker Ingmar Erlandsson är fantastiskt bra. Han täcker upp bakom Roy och Kent Jönsson i mitten och är väldigt följsam i sitt spel. Stor styrka hos Ingmar. Ja. Där fick Roland kraft. Sparken i bakutpassningen. Anders Puskas Ljungberg, 31 år. Med 8 landskamper bakom sig. Tvåmålsskytt hittills alltså. Där vill Erlandsson ha det till offside. Krupinski snabb och det är också Erlandsson bra gjort. Jag tror det var rätt av linjeman att inte vinka för offside. 15 minuter och knappt är kvar. 2-1 för Malmö FF. Möller. Som får de flesta frisparkarna.
Ajaj. Bra. Men de där bakpassningarna får inte bli någon van. Nej, tyvärr, man kan efterlysa lite resolutare tag. Framförallt när man spelar i backlinjen så gäller det att få iväg bollen ordentligt, antingen bakåt eller framåt. Helt annan nerv över matchen. Och publiken har vaknat till. Icke frispark. Ja, det var lite borde det vara tycker jag. Man måste kassa bli fel. Ja, det måste vara svårt att vara domare i en sån här match också. Där det bägge lagen inbjuder till svårdömda situationer. Kinvall, och det är offside. Vad har vi kvar då? Vi har kvar mindre än en kvart. Vi har kvar 13 minuter att spela. Man möter för ledning 2-1. Förlängning alltså utifall, eller vi fortsätter utifall det blir en förlängning. Där är Vrobel som ligger. Nedtacklad. Nerven nu i det polska laget som hittills har uppträtt väldigt lugnt. Och det är hörna. Det är Wislas andra hörna. Från vänster. Kan vi checka? Dipka. Kan vi checka? Inkast. Så det är det polackerna som är det anfallande. Jönberg som plockar bort. Servin. Och Tommy Hansson med sig här i ganska bra position. Det ser Servin. Tindvall som jobbar. Och polacker som bara får bli trötta tror jag. Givetvis måste det kännas i benen. Tempot i matchen har höjts nu i och med att målen har kommit här. Kan även se att Malmö har skickat fram Magnus Andersson från Kindvallen fram dit för att skutta de två där fram. Och vilket skott! Underbart direktskott och hörna för MFF. Mycket snyggt sak av Tore Servin. Titta på det här. Först nicken. Och Servin på volley. Frisk chansat. Bra räddning av Garnet. Vi får uppleva 3-1 också. Och inte där. I mitt ur är det 10 minuter kvar att spela. Och matchen har knappt. Och det står 2-1 för Malmö FF som har en förlängning att se fram emot om det här resultatet skulle gälla vid 90 minuter. Andersson. Ljungberg som gör ett jättejobb och där ska han ha frispark och det får han. Han har växt upp till MFFs bästa spelare tycker jag. Anders och även Staffan Taffer måste jag säga. De två har tagit på sig ett enormt arbete hela matchen, men framförallt efter slutet har han betytt mycket. Ja.
är MFF frispark igen. Polackerna tar sig för ansiktet. De förstår inte hur domaren dömer. Har en knuff i ryggen där. I alla fall ett alldeles strålande läge för en klurig frispark. Kan Tapper slå en sån? Det här kan vara matchavgörande. Vi ska titta noggrant. Ja, Malmö har ju tre man i Staffan och även Anders Ljungberg faktiskt, och de har ju dem i sina skott, så vi ska väl se vad de kan hitta på här. Tre man på linje, fyra till och med. Den ska slå, Roy Andersson fram. Och där, ja, var den i mål! Och Malmö är förfidad just nu, 3-1. Många chanser i matchen, men har dels haft ett jätteskott och sen är han framme mycket snabbt på den här returen. Det var roligt. Tore Servin nummer 10 gör 3-1 för Malmö FF mot Wisla Krakow, och vad den här matchen har ändrat sig och vad den har svängt. Och nu får inte MFF steppa till här, det är Motika som kommer. Och där får... Åh, vad fyllt av polacken Motika där! Åh, det ska han åka ut så. Springer i kapp och sparkar ner all... Vad? Ruggigt fult. Det var alltså blåst vinkat för frispark för polackerna i läget innan. När Motika helt tappade besinningen. Man ska vara glad att han inte visades ut. Här är Kmicek som är specialist på att slå in den här typen av bollar. Check. Och över. Ja, bollen var väl egentligen död redan, men nicken kom. Hur mycket har vi kvar nu då? Det gäller att räkna neråt sekunderna här, Ove. Vi har knappt 6 minuter. Vi har, ja, vi har drygt 6 minuter. Malmö FF just nu alltså klart för semifinalspel i Europacupen. Det är som man tror att man sitter här och ljuger på. Men det gör vi ju inte. Håller Ove? Ja, nu tror jag nog att det gör det. Nu har man motivation, man har publiken med sig och givetvis har de här målen stärkt moralen i laget. Så att vi kan väl se ganska ljus på det. Men kupp är kupp, ett mål för Wisla nu skulle alltså betyda att Wisla är vidare. Så vi ska inte ta ut någonting i förskott här. Ja, just det. Det ska vi tänka på. Då har de i så fall gjort 2 mål om de gör ett till på bortaplan. Som är märkbart förutom scenförändringen är att spelet har blivit lite bättre. Framförallt har tempot höjt, så det är en mycket mer njutbar fotboll att titta på nu. Jönsson. Jagar Servin. Roy Andersson Lund. Tapper. Linjemannen vinkar och viftar. Vad vill han? Det är på polackernas mål på att byta målvakt. Marek Holocek. Har han skadats kanske? Ja, det var inte vad skadan han gick ut. Detta när det återstår att spela så mycket som inte mer än 5 minuter. Som spark på Ivan
Larsson. Av Putka, nummer 5. Högsberg. Det är alltså illa menad, anser jag nog. Försöker nedtagning där. Ja, det är farligt spel. Senast är att Hollo Kjær, Marek Hollo Kjær, har hoppat in som målvakt för Vista. Fick en spark mot ögonbrynet. Servi. Tre-1 för Malmö FF in i slutminuten av matchen. Oändligt långa slutminuter väntar oss och väntar MFF-arna. Och det är frispark för Wisla. Andra minuten kom 3, ska den officiella tidsnoteringen till det. Mål i 58, 72 minuten. Och drygt 2 minuter kvar att spela, men jag misstänker att Herr Schweiler, domaren, har lagt till ett par minuter. Det här är inte MFF det minsta intresserat av att behålla bollen på banan. Bort, så långt bort som möjligt i parollen just nu. Ytterligare ett polskt byte, det är Targosz, nummer 13, 21-åring som ska in. Det betyder alltså att Leszek står där, ska förstärka laget framåt, kedjespelare. Han vill ha ut och han står och vinkar på någon som inte tycks vilja komma. Lundberg av Lilla, den han måste ut. Det är Kropinski som går ut. Nummer 7, Kropinski är det som är lätt haltande också. Bollen bort, den ensam MFF-are jagar. Ja, det är bra gjort! Sparkar bollen över sidlinjen. Det ska vara en knapp minut kvar på min klocka, men då vet jag inte hur mycket domarna har lagt till. Man är förfleder med 3-1. Man kan ha lagt till en dryg minut, eller hur, Robert? Ja, det har han säkert gjort. alltså. Och så bakåt spark av Ljungberg och Möller. Till Erlandsson. Ja, bra gjort. Sparkas Kildvall ner och så blir det en varning på Lack igen. Det är Budka, nummer 4. Ja, det är tur att inte alla matcher innehåller så här mycket ruff. Det skulle inte vara roligt att se fotboll. Det är mycket som fotbollsspel och givetvis så är det mycket en form av besvikelse hos spelarna mot för de mål som har kommit här, så för Lacken är givetvis inte särskilt glada just nu och händer tyvärr sådana här saker. Nu spelar vi på övertid och vid ordinarie matchtid slut är alltså MFF klart för semifinal i Europacupen. Hör och häpna! Ska detta hålla den minut som förmodligen är tillagd? Erlandsson frispark. Hansson. Hur mycket lägger domaren till? Han sätter pipan i munnen. Och det är linjeman har flaggat för Malmö frispark. Malmö frispark långt nere på Wislas planar.
har vi spelat 46 minuter i andra halvlek som ni ser. Och där har vi ett skott och där har vi en chans för MFF att vara där bort. Hur mycket har domaren lagt till? Ingemar Erlandsson. Vänta nu Ingemar. Ljungberg. Bra spelat Kindvall. Kindvall fel, det måste vara straffverk. Ja, den här matchen är vunnen. Det vågar jag mig på att säga nu. När vi har spelat över en minut och 30 sekunder, det är helt givet frispark. Kimba ska gå in mot mål som blir fälld klart och tydligt in i straffområdet. Här har MFF chansen att göra 4-1 och ytterligare accentuera det faktum att Malmö FF är klart för semifinal i Europacupen. Och det är ju alldeles fantastiskt. Det här hade jag inte trott om när det stod. Nej, verkligen inte. Matchen tenderar ju att ta slut som du själv såg här. Fantastisk införändring. Den här straffen som vi såg här var en mycket fin sak. Kinnan följer med bollen, lurar försvararen, och den här gången var det ingen snack om saken, utan det är en helt otvivelaktig straffspark det här. Är det Anders Puskas Ljungberg igen? Ja, det är det givetvis. Han har gjort 2 mål tidigare i matchen. Ska han bli 3 målskytt i kvartsfinal i Europacupen? Det är säkert det sista som sker i matchen också. Underbar triumf för Malmö FF, för Erik Persson, för Hans Cavalli Björkman, för Bob Houghton, för alla som har jobbat med Sveriges genom tiderna förnämsta fotbollsförening. 12 uppsättning guld, Anders Puskas Ljungberg straff. Håll i mål 4-1. Och vilken dag, vilken match av Anders Puskas Ljungberg, hans livsmatch givetvis. Ja, absolut. Om vi snabbt ska komma in på någon sorts på spelarna här, så får vi säga att och Staffan Tapper, Tore Servin har väl varit 3 av topparna bland många bra MFF-are. Men vi måste konstatera att det här är en stor framgång, inte bara för Malmö utan även för svensk fotboll. Vi kommer att få ett gott rykte nu när vi kan få fram en klubb för första gången i semifinalen i en sån här stor och viktig turnering. Försök till långskott. Möller plockar ner den, håll den lugnt. Fortfarande är det spel och då är det på så mycket övertid så att det rör sig om 3 minuter och drygt det. Och där går slutsignalen. Malmö FF har beseglat Wisla Krakow från Polen med 4 mål mot 1. Efter 0-0 i paus efter mål av Anders Puskas Ljungberg, 3 stycken, varav 2 på straff. Och Tore Servin och...